Trevligt hoppa. Jag heter Melker. Melker Rockerol. Och välkommen till... sista ögon. Det är 12. Eller så kommer jag spela in fler. Jag vet. Jag spelar om. I alla fall. Välkommen till... Tack god speech or... Online! Hallå. Som ni kan se, jag står ju här på titeln då. Undersök. Vad är det för något? Jag ska fixa inte mer. Skönt bara sen. Så. Jag har kommit till en ny bana. Vad ska vi säga? Vi ska åka. Banan ska köra idag. Heter The Emerald Dragon. Jag tror att det är sån här fantasybana. Men det var inte riktigt. Sen ligger den i Japan. Om det skulle vara riktigt. Så. Det är sån här tournament. Alltså live tournament. Så det kommer se att det är intressant. Vi ska åka karden. Och på ytterbällan. Men som vanligt så går jag och köper en ny driver. Nu kör vi. Slight push. One, 2 yards. Inte illa. Och så är det många par 5 hål också. Det får man med chans på. Men det är vi köper black tees. Det är en difficult. Life is perfect. Okej. Okay. Och shut window ska vi ta bort. Det stämmer. Så får vi se oss. Okej, så nu ser jag nu. Så en shot prug kvar. Den ska jag spara. Eller inte använda. Så jag kommer nog ta full som fan. Den sitter 83%. Då tar jag... I då. Om en strips ut. Jag kan rädda par. Men om jag är en chip då? Jag ska testa. Stanna. Boll! Ja. Okej, så... Man hör ju att ljudet blir så här... Hoppa till att den här screenen blir före ljudet. Så, och ljudet blir när jag pratar. Kom före. Då. Då kan jag säga den här stacket, det är sån där fantasibarn då, tror jag. Så. Okej, så ska jag säga. Slife it. Okej, okay, det kunde fail. No. Ooh, en dörr till. No. Så det blåser så fan alltså. Bra spelat. Hopp, hopp, hopp. Så ja, duktig barn. Jag ska testa. Så jag ska testa med en putt preview. Om man tar två. Jag tar till mig extra. Oh! Fast tycks jag. Men då, jag har 16 år kvar. Det ska vi lyckas med. Jag tar det. Oh. Jag ska ge ledtråd. Det är par 3. Jag startar på mitt husbo. Här är tredje. Det är par 3. Som måste vara väldigt smart med. Bra igen. Green är snabb och hård. Alltså lagom. Farewell. Ingen aning. Vet du vad? Jag vänder så här. Jag vänder nu. Jag vet inte, 17. Nej, här har han vatten. Okej, så jag kommer så här. Håll backspin. Hoppas den inte går vatten nu. What?
Okej, så den här går den då. Åh, nu i alla fall. Jag kommer säkert på den. Vad fan är det bara? Åh! Jag kunde inte se då. Men det var tur att jag slapp att göra det. Annars slag, alltså tredje. Alltså man skjuter i utanför banan. Och i vattnet. Om du skrandar då. Så får man plikt, alltså ett slag till. Tänk som jag gjorde nu, första slag i vattnet. Eller outbounce utanför banan då. Då får jag tre slag. Och då tror jag att det var räddning där. Har det varit det första slaget? Då har det varit ett par. Vänta då, en, två, tre. Ja, det kunde varit. Men nu är jag. Hål fyra. Det här kan bli intressant. Oh, jäklar vilken draw push. Draw push way. Ah, fan, det är lite snor också. Okej, vi gör såhär. Åh, oh, just det, green award. Yes! Sorry. Det är så lite också idag. Jag har hört som att jag har lite tystare. Det där skills och ledning. Oh. Vet du vad kan de här? Trappbanan. Trapp, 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 trapp. Plus ett bunker också. Äsch, äsch, äsch. Kör på den då. Oh. What? Ah, oh, passiv. Ja! Nej. Ta backspin. Åh, det gick över. Åh, cykelbugg. Just det, jag använder också Screenflow, som nu inte är sånt, sant så. Okej, så nu kommer två par rad. Som ett helvete! Alltså, jag hatar på fems, men... Kom här, kosi kosi boll! Bra, riktig boll! Det är som en hos... Åh, tre minuter! Så gör jag den. Jag vet inte, fake. Åh! Oh. Åh, oh, sorry. Okej, okay, det kommer inte en åtta till den. Hoppas den rycker till green. Okej, okay, så... Nu så här. Du vet vad jag tänker. Now we're back in the game. Jag tror vi får pausen så länge. Ja, och så vilket sätt. Än så länge. Den tror på den omkringen. Molev 1969. Leder en så länge. Efter har vi Grim 17. Och 14. Tango Golf. Om du kollar, fjärde plats. Rooster Buck. Jag vet inte vad Andy. GC 712. Än så länge. Jag är nog på 14. Det är inte så många som kört den bara. Det är så gott. Det är så nästa hål. Annan på fan. Det kommer blåsa. Du är väl bara. Så helt. Okej. Perfekt. Mr. Perfecto. Klimat också. Vet du vad? Jag kommer inte dö av den vägen.
Så ta low edge. För det var så säkert. Så får vi inte nyttja risken. Siktigt. Stanna boll. Okej, ta så här. Ja, det går den vägen. Nej! What the poop? So close! Like an asshole! Classic show. Hur det började. Och så tillbaka till Pog. Jag ska inte friska. Men ja. Fisken tagen. Mycket håll 8. Slight drop perfect. Ja, ni kan se också här ni som är så förut. Det är informationen. Så det står finnas långt ut. Slight drop perfect igen. Det var så många draws att den. Jag förstår inte hur det går faktiskt. Nu tar jag så här. Och så där. Det var inte smart. Åh! Tjugo var lite skrämda. Så. Så. Vad fick jag? Så. Nu kör. Åh, oh boy. Åh, oh boy. Du, jag vet vad du tänker. Inte chans. Och hon sa försiktigt. Det är typ en slife den här gången. Försiktigt. Åh! Oh. Du såg. Soko! No! Jag sätter det. Stanna boll! Boll! Fuck you! Okej. En puss. Med femton plats som avgör. Om du sa femton. Nej, jag sa den femton då. Ja, vet du. Skit med. Fan, kan jag en backspin? Allt är släkt. Are you stupid? Alltså, det är helt enkelt. Nej, nej, det är så jag tänker. Basket. Alltså, då tror jag att han har gått vattnat. Jävligt. Pitcha mig skriva. Åh, jag får en bogey till också. Asså, jag måste göra birdies nu, för jag har 6 upp på nu. Asså, jag måste göra 6 upp på. Nej, 7! What? Ja, just det. Jag måste bugga förra. Så jag måste göra 7 birdies. Eller någon eagle. Jag måste kolla på min skokort. Nej! Jag tar en skokort. Jag får nästan fucka upp det.
Det ska man inte göra. Okej. Gött. Just då. Ah, goddammit. Ah, då, när är grön. När är pot. Gött. Du kibon. Nu är vi igång. 284 slag för att försöka få rekord. 16 minuter. Alltså, den här, jag tror jag känner igen den här. Oh. Oh boy. Oh. Här körde jag gången. Det blir 10. Det var lite så hets och sök på den här då. Kanske inte den här gången nu på den så här tid. Okej, jag kommer så här. Nej, jag kommer så här. Va? Hur ska jag fade? That's... Jävla buggar. Så ska jag inte göra poker, ska buddy. Åtta över. Scorecard. En buddy bara. That's ridiculous. Okej, nu måste jag en buddy. Okej, här har jag chansen för. Jag måste dö. Kom igen då. Kom igen, kom igen, kom igen. Tog att den träffade ruffen i alla fall. What? That was so close, don't you think? Allt att den här låten är populärast. Jag glömmer alltid det. One. Åh, så här lär det så här. Nå, för sick. Ja. Nej, fan också. Ah, tyst med publik. Alltså, golfpubliken bara. Alltså, jag måste ju peppa mig alltså. Okej, nu ska jag köra igång. Det är 3%. Stupid. Kom igen.
Jag hoppas den går i. Gött. Alltså, har inte gjort det så har vi ett jävligt. Hej, håll en tjur. Alltså, måste jag börja? Någon börja kan jag göra. Någon börja. Han spelar sur. Bara hoppas det. Ja, det kan gå. Kom igen. Du var tur det. Kom igen nu då. Okej, jag måste sätta en börja alltså. Wow. Hoppa. Så ska det vara när man börjar. Okej, nu har jag klirat. Åh, fiskar har jag. Likes för dem. Och sen bort jag. Jag tar den. Kom igen då, räck, kom igen då. Åh, rulle. Det räckte. Marek, är du okej? Och var du okej? Men jag började förut. Grym! Yes! Okej, så är det nu givet nu att poka upp där. Sista hållet. Och jag har filmat i Osh i 2 minuter. Okej, så behöver vi ta en nya va? Här måste jag, för annars kan inte räcka. Tänta. Full backspin. 90%, det kan räcka. Nej. Det räckte till ruffen. Okej, lite knäpp. Ja. Oh. 8 över par. Kanske bästa resultat för Emerald Dragon i alla fall. Så ser vi vilken plats är han på då. 16. Ja, det är okej. Okay. För jag är länge på den stu nu. Så här. Du måste sända ditt poäng. Det är en startpoäng för rankade i. Så kan du leda bort alltså. Så kommer vi sända den. Så blir vi 16 platsen så länge. Så fortsätter vi. Man är springer kända. 20. Ja, 8, 1, 150. Men det är bara för att få Emerald Dragon i alla fall. Okej, så nästa gång. Så kör jag Expedition Round. Tänk att köra han. Den här gången kommer vi köra. Då kommer jag köra här. Så kolla på det. Oak Creek, jag ska tycka om jag kör med Oakmont, The Predator, nej The Predator kör jag. Oak Creek, Bound Springs, Worcester Straits, Celtic Manor, Tipsy Boston, East Lake of Scottsdale, Blue Monster, Dracula, Highlands. Då tycker jag tänka på, ni kan skriva kommentarer vilken jag ska köra. Så vi hoppas det ses någon här. Jag säger vi en så liten kommentar igen. Ni kan välja mellan Oberton, Oakmont, The Predator, Wall Creek, Van Springs, Wesley Straits, Celtic Manor, TPC Boston, East Lake, TPC Scottsdale, TPC Blue Monster at Dural. Vi kan skriva Dural så vet vi vilken är. Så vet jag vilken menar. Eller Highlands.
De kan du välja mellan. Ni kan se dem igen. Ni kan kolla på videon sen. Om och igen på de ni kan välja på. Så hoppas vi ses nästa video. Bye bye.